Hilton 30, eller 62 19. Beräkna så har vi där nu då. Ska vi göra? Ja, där har vi 450 multiplicerat med 8 multiplicerat med 10 och 7 till 7. Så ja, ni kan göra den här nu då. Om vi sätter in kommatecken där så vi har 4,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 2 multiplicerat med 8 multiplicerat med 10 upphöjt till 7. Och sen 4,5 multiplicerat med 8 är 32 plus 4, 36. Men vi tar det 4,5 multiplicerat med 8, det här är 36. 36 multiplicerat med 10 upphöjt till 2 är därmed 7. Men 36 kan vi även skriva så här. 3,6 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10 upphöjt till 9. Så ni ser här, då har vi 9 där nu. Den här är bara för den. Så har vi 3,6 multiplicerat med 10 upphöjt till 1 plus 9. Så har vi 3,6 multiplicerat med 10 upphöjt till 10. Ska vi titta på B. 7,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Det var så små tal. Det är svårt att se. Multiplicerat med 4,8. Sen multiplicerat med 10 upphöjt till 7. Vi samlar de som är 10 då. Så 7,5 multiplicerat med 4,8. Multiplicerar vi 10 upphöjt till 6 är därmed 7. Så multiplicerar vi 7,5 multiplicerar vi 4,8 så har vi också 36. 36 multiplicerar vi 10 upphöjt till 13. Då har vi 3,6 multiplicerar vi 10. Den där 36 är samma som den här nu. Multiplicerar vi 10 upphöjt till 13. Då har vi 3,6 multiplicerat med 10 upphöjt till 1 plus 13. Så har vi 3,6 multiplicerat med 10 upphöjt till 14. Om ni har inte förstått än, när det finns ingen exponent, det betyder 1 även här. Jag har skrivit 10 där, så exponenten är 1.